Ja, den som har begärt den här återremissen då, Pia Lundin, hon kan ju inte närvara idag då, på grund av coronasituationen som vi har. Så att jag får tala i hennes ställe. I alla fall här i fullmäktige. Är man intresserad av att veta vad Pia Lundin tycker om hela den här återremisshanteringen och hela ärendet, så tycker jag man ska gå på Sjukvårdspartiets Facebook-sida och se hennes video om det. Jag kan bara kallt konstatera att inget har gjorts åt den här återremissen. Kostnadsreduceringar i underlaget fattas fortfarande och berörd personal i Sollefteå har fortfarande inte fått vara med i den här hanteringen. Majoriteten envisas ändå med att vidhålla att kostnader är för höga i förhållande till nyttan, vilket vi inte delar synen på. Ja, jag yrkar ju naturligtvis bifall till motionen. Tack.